Jenny Velvet Pettersson! Vad fin du är! Herregud! Oj! Man får ju klubbsel när man ska på fest. Så är det. Vad tycker du om mig då? Sådär. Jättesnyggt. Hej! Hej! Vad roligt att se dig. Tack detsamma. Och det var också sådär, när vi satte ihop lagen nu så tänkte jag, det måste ju bli skitkul. För du kan säkert massa, för du har jobbat så mycket inom allt. Kan inte du ge mig en liten kort briefing? För du har gjort allting, känns det som. Ja, jag har gått den långa vägen, som den kallar det för. Nej, men jag har jobbat, jag är ju dansare i grunden. Gått Balettakademin, Valmarsalonger, körsångerska. Ja, var med i huskören i Melodifestivalen i 3 år. Och sen fick jag... Var solo. Solo? Ja. Och det går jättebra? Ja. Var går det bra någonstans? Det går ju bra överallt. Liksom. Ja. Känns det i hela Europa? Bara... Ja, bäst går det nog i öst. Polen, Ryssland, Bulgarien. Ja, östblocket. Så du är en sån här, du är aldrig hemma? Du är bara ute och... Jag är mest ute och reser faktiskt. Ja, det är det. Ja. Vad är roligast? Alltså, vad är roligast med ditt jobb? Det absolut roligaste du vet. Framförallt att jag jobbar med det jag älskar att göra. Det är helt fantastiskt. Det är inte många som får göra det. Blir det aldrig tjötigt då? Liksom hotellrum och man... Jo, alltså själva resandet kan ju vara så här, ganska tröttsamt. Men det kompenseras när man får stå på scen, för det är fantastiskt. Men då när man jobbar med detta så är man, reser man och så uppträder man, tycker man det är jättekul. Vad gör du då när du är ledig? Alltså när du bara ska vara Jenny och liksom. Vad gör du då? Vad tycker du är skönt att göra? Just nu... så är det nog åka hem till Helsingborg, Gotland, bara byta miljö. Bor du fortfarande i Helsingborg? Nej, jag bor i Stockholm. Du bor i Stockholm? Och inte en liten lägenhet kvar ens i Helsingborg? Nej, men hela min familj är ju i Helsingborg. Okay. Så du får sova hemma ibland? Du har flickrummet med liksom alla de David Cassidy-affischerna? Nej, de har kastat ut det också. Du har kastat ut, okay. Inte hästar och sånt där på väggarna? Nej, inget sånt. Möblerat om och gjort fint för dig. Du... Vad är du, alltså, vad tror du att du kommer vara bäst på idag? Vad tror du att du kommer att, liksom, där har jag min styrka, där är jag grym? Ja, bara det är liksom modernt, pop. Jag är inte så här, Christer är ju fantastisk på det här med livsval, årtal och texter. Och, det är inte jag. Hur modernt? Jag är med, ja, men 2000 och... Och upp till nu? Jag kan ju många låtar, liksom, men... Jag tror poppen. Jag har skrivit det mesta om manusen och från 2000 till nu är jag blank. Så det är lycka till ikväll. Okej, då vet ni hur det kommer att gå. Jenny, underbart att ha dig här. Tack, kul att vara här. Välkommen.